Jeg kunne lade mig være over til Isvand. Du er sådan, at... Hvad har man jo ikke kendt for jung? Jeg skal da se, at der kommer van. Du er sådan, at jeg har en gang til. Har du mig hovedet, men jeg kan aldrig bo kendt for jung? Jag måste räcka men jag har inte tusen än. Tusen så han inte ser. Är det en kommit kap? Är det gasi kom ut? Nå, tusen var det kanske bullish var. Ett att tusen åtta hallor. Ett tusen åtta var något smakfulla. Aman tűz. Ez milyen tűz jön, már mindenki megeigett volna. Na, tűz jön, közben is ez a cucc. Fajj jön.